Hallå, välkomna tillbaka till Handelsbodens YouTube-kanal. Mitt namn är Felix och idag ska vi ta en titt på byxorna som matchar jackan i förra veckans avsnitt, nämligen Behring Alcor. Ja, här har vi då Behring Alcor. Det är byxorna som matchar softshelljackan Behring Discor som vi gick igenom i förra veckans avsnitt. Har du inte sett det så kan du kolla in det här eller i länken nere i beskrivningen. Totalt så har vi 3 stycken fickor på byxorna. Vi har 2 stycken vanliga fickor här. Och så har vi en här vid knät. Ventilationsöppningar har vi också, en på varje sida av låren. Och med bodyfit så sitter byxorna redan väldigt bekvämt och de är väldigt följsamma. Men vi har ändå justering här i höften ifall man vill dra åt dem lite extra. Innanför den här softshellbyxan då så har vi ett vattentätt andasmembran som sitter fast i byxorna. Detta hjälper ju till för att hålla dig torr och varm även om regnet skulle komma fram. Säkerhetsmässigt så har vi CE-godkända skydd i knäna och det finns fickor i höfterna ifall man vill köpa till skydd där också. Vänder vi lite lätt på byxorna så ser vi att vi har en dragkedja som går här och den används ju för att sätta ihop byxorna med en passande jacka för att slippa få den här glipan mellan jackan och byxorna som man lätt kan få om man lutar sig framåt. Notera här dock att byxorna Alcor inte går att sätta ihop med jackan Discor och det är för att jackan har ingen dragkedja. När jag säger att de matchar så menar jag utseende, material och färg och är det så att det är en väldigt vägande faktor för dig att kunna sätta ihop byxorna med jackan så är inte detta ett sätt för dig. Men är det inte viktigt så har du ett väldigt bra sätt helt enkelt. Längst ner i byxbenen finns såklart dragkedjor så att vi får över byxorna över ett på stövlar eller ett på högre skor. Och med det sagt så är det dags att runda av dagens avsnitt. Ni hittar som vanligt byxorna länkade nere i beskrivningen. Har ni några frågor så är det bara att kommentera. Annars får ni ta hand om er så hörs vi igen nästa vecka.